Lekanus här, och välkomna till ett nytt avsnitt av Let's Play Minecraft. Det var ett tag sedan, herregud. Men jag tänkte att det får fan vara dags nu. Så, jag har en liten idé. Och det är att vi ska åter in hit och fixa vingar. Men då behöver vi ha någonting man kan resa med lite mer. Och gärna kanske en sköld. Ja, nu hör ni mig mycket bättre. Sorry. Man gör så här. Och så en järn där. Perfekt. Och så vill vi ha bara blocks. Så nu tror jag kan hitta lite dirt. Vad fan, gravel? Så här gravel? Det här är clay menar jag såklart. Typ samma sak. Men det hade varit väldigt trash att ha gravel. För tanken är ju att jag ska brygga mig över olika öar. Jag hade ingen aning om att det fanns clay-grejer här i... Alltså jag antar att detta är en lush cave. Ja, ah, just det. Det står till och med biome lush caves där. Huh. Så det här är ju typ en jättebra källa för gravel om man vill bygga något av tegel framöver. All right. Nu har vi en del block här så jag tänker att vi börjar så. Huh. Okej. Okay. Här inne måste det finnas träd. Ja, du vet. Och en kista förvisso. Jag tänker att vi vill dumpa av lite grejer. Se till att vi har rätt grejer med oss. Så vi gör så. Och så gör vi en kista. Och så ska vi fundera på vad som kan vara kul att ha med sig. I alla fall det här va. Och pilarna kan vara nice att ta med sig. Vi kan inte göra fler pilar tyvärr. Där tror jag att vi är nöjda va. Det är det vi kan ta med oss. Och de här kommer ju åka på stryk alltså. Men det... Det blir kul. Kör vi! Ska vi se... Får göra en lite mera rimlig ingång här. Och inte ha skölden som blockerar hela min vy. Så, det är bra. Där har vi den. Och den vill vi förstås göra en mera permanent stigning till. Så att vi kan återkomma hit. Ja, men kolla vad perfekt det blev. Typ sådär va? Så man säkert kan kasta in en enderpearl. Okej. Ja. Åh! Åh, coolt! Man ser ju tillbaka! När man har Distant Horizon så antar jag att detta måste vara att jag har. Eller vad fan har jag? Jag har inte Distant Horizon, jag har Envidium. Är det den som gör att jag kan kolla här? Ah, ja, coolt i alla fall. Oh, jag ser en båt direkt. Wait, jag ser två båtar direkt. What the fuck? Helt jävla galet. Så det här har jag aldrig hört med om. Och där är en returgrej. What the fuck? Och en till båt! Va?
Vi kommer ha Elytras för dagar. Jag säga, jag tänkte säga four days, men four fucking years. What? Är det något fel på den här sidan eller? Så här mycket ska det inte spåna. Där är en till grej. Jag ser förvisso ingen båt på den, men what the fuck? Ha! Det där är helt sjukt. Ja. Vågar man kasta en enderpearl upp på det här? Det borde gå, va? Om man bara... Ja, perfekt, perfekt. Jag vill ha ett drakhuvud. Gärna kanske inte... Oupplockbart. Tack så mycket. Jättebra. Massa diamanter. We fucking got them. Beetroot seeds behöver ju inte. Ser inte Enderman mig när jag har på den här? Eller de kanske inte bryr sig då, tänker jag. Eller så blir de jätteförbannade, för de verkar inte vara jätteglada i draken vanligtvis. Okej. Vi borde faktiskt ta med en kista. Så kan vi göra en shulkerbox. Så fort vi har dödat lite shulkers. Vilket inte är en så dum idé. För då kan vi ta med oss mer saker. Ja, sådär. Perfekt. Och så har vi den, så då ska vi... Så kan vi ta oss till fortet. Jajamän, gubbar. Och tjejer, såklart. Men ni är också gubbar. Just, jag behöver ett crafting table för det här också. Det kanske jag inte ens kan få. Finns det crafting tables någonstans i de här forten? Jag minns faktiskt inte. Det skulle vara vid enderchesten, right? Men vad fan, vi har ju en enderchest. Vi kan bara lägga in dem i enderchesten. Ska vi se om den här också går att komma upp till med... En pärla? Nej. Nej, okej. Okay. Vi kan säkert få en kylker att vilja sväva oss bort dit. Vart hoppar den andra jäveln nu då? Ingenstans. Hej. Här var han. Jävlar, jag har typ inget HP. What the fuck? Huh. Sköld.
Åh, herregud. Det hade varit stor på att dö nu, alltså. Vi har 5 Shulker Shells. Jag tänker kanske att vi sticker tillbaka snabbare än vad jag först hade tänkt. För vi har en Elytra. Och så kan vi få 3 stycken Shulker Boxes. Det är ganska big quality of life upgrade jämfört med vad vi haft i tidigare. Det är så onödigt att dö nu. Vi kan ta en till Elytra, right? Om jag bara springer upp här och försöker bli träffad av en Shulker Orb. Gärna inte ännu. Vi har 70 levlar också, så vi har ju fett mycket enchanting value som vi inte vill bli av med. Här, shoot me. Du. Ja. Yeah. Nej! Okej, men jag kan säkert ta mig dit själv. Jajamän. Oh, nice. Aj, fuck. Sju. Ja, hej då. Nice. Ja, den tar vi. Ja, vi tar väl allt. Jag är van vid att raida sådana här när man är jätteöverlevlad som jag är på Lekani, men... Nu har vi faktiskt nytta av allt järn och sånt här vi kan få. Så passar vi på att ta lite sån här också. Så kan vi bygga en ender chest när vi kommer hem. Så där, vi kan ta med oss de här också. Och så försöker vi fly... hallå. Vi kan ta med en sån här också. Finns det någonting vi vill slänga? Den är mer värd än 7 cobblestone faktiskt. Okej, vart har vi en återvändskammare? Jag för mig att vi hade liksom någon typ i närheten. Det vore ju väldigt bekvämt att bara kunna flyga rakt in i en sån. Från vilket håll kommer vi? Där är den ön. Så då vet vi att det finns en i alla fall hitåt. Så vi drar dit och ser om vi kan hitta den på vägen. Det är lite irriterande att man inte ser beamsen från den. Jag fattar inte varför. Där har vi en. Ja, nej. För lite flygkraft. Röven. Men det är ju inga problem för mig. Då gör vi bara så här att vi... Nu kom beamen upp! Det var väl passande. Och så försvann den igen. Ja. Hallå gubbar! Och kolla vad coolt det är när man ser hela vägen bort dit. Oh my god, jag har inte tänkt på det. Men vad cool Ender-ön blir när man ser. Man kommer se... Alltså när man har explorat hela världen runt här så kommer man se liksom att man är i mitten av en jättestor värld liksom.
ascoolt. Och där har vi drakegget också. Fan vad nice. Men det ska jag inte ta nu. Nej, för nu ska jag göra shulker boxes. Så vi kan bara plats med en. Okej, okay, det är lugnt för vi har shulker boxes. Så det gör inget om vi inte har fullt inventory för vi har shulker fucking boxes. Vi har bara oändligt med inventory just nu. Det är fan perfekt. Kan jag ta med allt detta hem? Ja. Ah. Dunder. Så vi bara tar oss hem också. Och vi vill typ ta oss hem upp här, va? Är jag på väg åt rätt håll nu? Det där ser ut som mest hemåt. Jag tänker att man kan ha liksom en... Eller ska vi... Vi bygger såklart en portal här, eller hur? Har jag tändvätska, tänkte jag säga. Men har jag någonting att tända en portal med? Kommer behöva två till. Jag ska göra den så bred, men det är lugnt. Ah! Nej! Ah, han hoppar tillbaka. Nice. Jag tänker att vi försöker göra den här lite mer så här hemtrevlig. Andersite kanske kan passa bra till det faktiskt. Tillsammans med de andra blocken. Så typ. Och så kan vi ta de två och sätta så. Och så lite såna där. Så gör vi det bästa vi kan med det vi har liksom. Det är jättebra. Har vi någon trappa här också? Nej, vi har en sån här. Är det där snyggt? Men då är frågan om vi kan tända portalen med någonting. Vi har ju lava och trä. Men det är lite så här tråkigt sätt att tända på. Vi har två gravel. Så vi borde kunna göra flint and steel. Ja, men titta vad smidigt. Och så hade vi redan en flint. Jaja, men man letar ibland efter korkade saker. Men nu har vi en sån där portal. Och ett fint litet rum. Jag tror att den här ska inte vara där. Vi tar typ en... Inte sån kanske. Vi tar bara... Vi får helt enkelt göra en... En trappa. Det är inte så jävla jobbigt.
Och så tycker jag också att vi ska göra så här. De här trapporna ska gå så här. Så att de slutar till precis där den här slutar. Så känns det lite mer genomtänkt. Jag har inte glömt någonting nu, va? Nej. Så vi kan göra en stig av all den clay vi samlade som vi aldrig använder. Det är liksom signalamenttorn för att hitta hem. Jag tror att vi ska hitåt baserat på vad koordinaterna säger. Jävla tråkigt att det var en sån här lavapool precis här. Men vi ser inget hemmabyggt här, va? Hej! Så frågan är om vi ska försöka ta oss på något annat sätt ditåt. Vi vill egentligen inte dö nu, vi har ganska mycket bra grejer på oss. Nej! Vi kan nog göra så här. Så blir det som en signalement-grej också, liksom, att ja, men hit ska vi. Läskigt. Där! Ha! Dunder! Då kan vi nog bara, men då kan vi nog brygga oss över dit. Med clay, alltså kommer en gas nu så är jag mega körd. Som tur är så har jag elytra, så jag borde typ kunna rädda mig. Men jag har ju inga förverkerier. Nej, jag måste ha jättemånga fler. Jag kommer behöva mer än sådär. Sådär till exempel.
Fan vad gött! Vilken jävla resa, vad fort det gick att hitta bra gear. Nej, ni är icke välkomna. Oh, what the fuck? Vad har du för magiskt jävla svärd? Gick den andra in i portalen? Oh my god. Önskar mig lycka till alltså. Ah, han kanske blev en sån ja. Så man, de blir såna när man går in i overworld. Fan vad gött. Hallå eller? Du, nu har ju, nu är det så att jag har jättebra gear då va? Som jag inte vill tappa bort. Så vi tar denna, alla de här grejerna då va? Och så lägger vi in dem här borta. Då blir det jättebra. Okej, så jag har sorterat ut allting som ska vara i olika kistor och sådär. Och ja, den här är precis klar också. Så då kan vi ju passa på att ta ut de här grejerna. Och expandera lite här då va. Så där. Och det är väl ett lämpligt ställe att avsluta detta avsnittet på. Så, jag säger prenumerera för mera. Så ses vi nästa avsnitt. Ja, det tycker jag. Hej då!